Nu ska vi checka vädret idag. Jag tror det har regnat för att det droppar väldigt mycket här. Och det är ganska så mulat. Nu är det dags att ta sig till frukosten i alla fall. Ska vi se om buffén, frukostbuffé är nice eller inte. Jag hoppas verkligen det för att jag älskar ju frukost. Det här är massa olika bröd. Sen har vi lite typ våfflor, kryps. Och där är Nutella till. Dumplings, våfflor. Här är typ lite kakaktigt. Lite yoghurt och grejer. Lite varm mat. Omeletten ser faktiskt god ut. Jag tror jag ska ta en sån. Vi har lite kokta ägg. Och äggröra. Någonting här. Det ser spännande ut. Det är en massa olika müsli och flingor. Torkad frukt. Här är hash browns. Stekta ägg. Lite sås. Lite korv. Bacon. Grönsaker. French toast. Där har vi de vita bönorna. Ska du ha lite vita bönor? Lite pålägg. Lite ost. Här är fullt med frukt. Och hon gör så här färskpressad apelsinjuice där. Sen här har vi lite grönsaker. Så här har vi all frukost som jag tog. Jag tog frukt. Jag vill verkligen passa på att äta frukt nu. Så det har vi typ aldrig hemma. Kaffe. Så lite vattnigt ut. Vi får se om det är gott. Sen här så tog jag en omelett. Äggröra. Bröd. Smör. Någon, jag vet inte, det var någon bakelse. Sen tänkte jag ha lite gurka på. Och sen även där den färskpressade juicen. Alltså det är väldigt högljutt i denna matsalen. Så det är lite så här svårt att höra. Jag tänkte jag ska provsmaka grejerna. Så jag gör det. Äggröran var sjukt god. Omelett, jag brukar inte gilla det, men jag tyckte den var så god. Det smakar precis som sånt här kaffe, och man har en sån här kaffemaskin på jobbet. Det är inte så gott, men det går att dricka. Smaka den här lilla bakelsen. Det är så bra i. Det är bra, det ser gott ut. Är det lajt? Det är mycket gitt. Kanske. Han var väldigt hårt, så jag bara halkade här i morse. Jag tror inte går där. Nej, så där går vi inte. Det blir jättehållt här på Klinkersen när det har regnat. Nej, denna var inte så farlig, men de där är livsfarliga. Nu regnade typ lite precis innan vi gick ut från matsalen. Nu är slutet igen. Men vi tänkte typ att vi skulle se på någon film här. Jag håller också så här på att synkronisera bilder och filmer till min iCloud. Och internetet här är inte jättebra. Här är typ ingen täckning heller, så går inte för 5G. Så jag får använda hotellets wifi. Just nu har jag 102 objekt som synkroniseras. Under frukosten så blir 3 objekt synkroniserade. Så jag har att göra här. Och jag behöver göra det för att jag har inte så mycket minne på mobilen, så jag behöver få över det på iCloud. Jag filmar ju en del med mobilen nu också. Så den ska få lov att ligga här och göra det liksom. Så passar vi på att se en film. Vi är ganska trötta också. Och det är inte så kul att göra grejer när det regnar direkt. Så vi tar en väldigt, väldigt chill dag idag.
får du den att fungera? Det var ingen fjärrkontroll, eller? Jo. Jo. Okej, man behövde inte trycka på knappar på skärmen. Se om vi kan få in någon grekisk kanal. En vitkoppa. Kan den inte? Jag startar inte. Baren öppnar 10, men snacksbaren öppnar 11:30, så vi tänkte vi ska gå ner och ta något snacks och lite dricka. Jag kanske ska ta en kaffe, för jag är så jävla trött. Jag tog faktiskt en varm choklad istället, sen så tog vi en liten macka, lite läsk. Den var god. Ja, eller den var god. Tyckte du om den? Ja. Och den var bra ost på den. Blanda. På den var den skinka. Ja. Jag kommer inte på den. Nu där var det inte skinka. Nej, den var skinka. Jag tror det var inte det. Vill du ha extra mycket skinka? Ja. Du sa att det var tomat. Men jag trodde det var tomat då. Men det var skinka. Gott bröd. Det var nog samma som de bullarna jag smakade. Ja, men god macka. Jag ville tipsa er om en SPF. Vi öppnade den här till resan. Den här har faktiskt varit skitbra och den är jättefin på huden. Från Garnier, så den här är liksom enkel att hitta i butiker också. Ska bara återapplicera lite SPF i ansiktet. Det skulle börja blåsa nu väldigt mycket. Så det blir nog som igår när vi kom, då blåste det ju en del. Vi var ju nere vid havet. Det var ju då jag typ drunknade, för det var så jävla strömt i vattnet. Det blir nog lite så idag också. Men det vankas lunch nu i alla fall. Så vi ska gå dit och se vad som erbjuds. Jag tror det kommer vara jättebra också. Än så länge har maten varit skitbra här på hotellet. Ni kan se nu när den är insmojd. Alltså den blir jättefin. Och det blir ett väldigt fint glow också. Och man ser väldigt återfuktad ut. Och den är inte alls kladdig. Alltså den är väldigt bekväm. Och den sjunker in i huden väldigt snabbt. Anti-age super UV. Ja, skitbra. Så här är bröd igen. Pizza. Den ser god ut. Lite focaccia. Något där. Lite blandat. Någon krydda. Kyckling. Något panerat. Det där ser gott ut. Sen pasta. Här är ganska mycket så här, alltså helt typ veganska alternativ. Typ som det här. Och sånt. Stor salladsbuffé. Massa typ ost och annat pålägg. Pommes. Typ potatisgratäng. Sebbes dag är räddad för de har gyros här. Lite annat. Blårullar. Här är massa frukt också, även ut i lunchen. Och lite olika fisk och lite dressing. Där är tzatziki. Det kan du ha till gyrosen.
Och kolla, honung från en sån riktig honungsdrej. Så här har ni Febbes tallrik, han tog lite så här allt och varje. Jag tog så här lite sallad med tomater, tomaterna är sjukt goda här. Lite oliver, lite feta ost. Och sen här har vi det varma. Pizzan ser jättegod ut, så jag tog en sån, tog lite hummus, lite bläckfisk, någonting. Någon blandning här. Grillade grönsaker, fisk, tzatziki. Nu har vi gått på efterrätten här. Jag var tvungen att ta såna här, för det här ser ut att vara typ någon form av baklava och jag älskar det. Den här ser bara rolig ut. Lite ananas. Sen så tog vi glass. Bananglass, jordgubbsglass, chokladglass och pistageglass. Mm. Var glassen god? Mm. Det var ju inte easy. Krämig? Det var inte easy. Nej, det var ju bra. Nice. Ska testa dem här. Oj. Ja. Ja. Fan vad gott. Jag var klar, va? Mm. Sen har vi den här. Grejen. Nej, det var bara typ det. Den blev gott. Oj. Vadå? Smakar inte alls som jag hade tänkt mig. Smakar gott. Det smakar typ som en våt sockerkaka. Nu ska vi ta oss en liten promenad här efter maten. Alltså jag är typ kissnödig. Jag får hålla mig. Ja, det får du ju faktiskt göra. Ja. Jag kan kissa på gatan. Det börjar regna nu när vi var ute och gick igen. Så vi är tillbaks på hotellrummet. Vi tänkte typ sitta lite på balkongen. Lyssna lite på musik. Vädret har blivit lite bättre nu, det regnar inte mer i alla fall och solen har faktiskt kommit fram. Alltså det har ju fortfarande varit så här jättevarmt hela dagen. Men det blir ju ännu varmare när solen kommer fram, så vi ska faktiskt ta och bada lite. Bada i poolen. Jag hade väldigt gärna badat i havet. Men alltså det blåser fortfarande jättemycket och det går inte att bada när det är så strömt. Det är liksom bara farligt och jätteonödigt att försöka. Där är en till pool som vi inte har badat i än, så vi ska testa den. Nu blir det en liten drink, en liten kiwi-drink. Vi har badat en massa, slängt en boll till varandra. Det var kul. Ja, då tyckte jag faktiskt det var jättekul. Ja. Och ett allt, när jag sa frågan. Och sen var det roligt. Pool. Ja, det var kul. Sen bara hämtat lite mer dricka och mat. Så, en drink. Något. Var det denna bananasplit? Det är bananasplit. Ja, den var faktiskt god. Och sen så har Sebbe tagit en liten korv där till sig själv. Försöka öppna tomatketchupen. Ja, det var inte så roligt. Nej. Lyftar nu så den inte sprutar överallt. Hur ser korven ut? Oj, oj, oj. Jävlar igen tyvärr. Mm. Åh, denna var god. Denna var jättegod. Mm. Var korven god? Mm. Det var det. Ketchup överallt. Testa drinken, testa drinken. Oh my god. Nej, men min drink. Ja. Oh my god.
Ja, vi såg en god. Den var jättegod. Jag har fått på mig lite smink, ta på mig kläder. Alltså det här är nog typ den enda dagen jag kommer åka sminka mig. Men skitsamma. Vi ska ta oss till maten nu. Den öppnade 18.30, klockan är lite närmare 7 nu. Lite blandade grejer. Kyckling. Det ser lite gott ut. Nu är det pastan igen här. Olika potatis. Lite typ grönsaker, kött, kyckling, bläckfisk. Och här var vegetarisk bojare faktiskt. Kanske man ska testa. Och chicken nuggets. Frukt igen. Det här är typ samma som var på lunchen. Ni ska få se efterrätterna innan så alla har pillat på det. För då ser det mycket godare ut. Här har vi Sebbets mat. Vad tror du för någonting? Chicken nuggets. Pizza. Ost och bläckfisk. Ja. Jag gillar bläckfisk ändå. Ja. Pizza. Det passar. En liten persika till dig. Lite persika. Som är kyckling. Ja. Mitt ser inte jätteaptitligt ut. Men jag tog en pizza med bananssås. Lite sushi. Det var någon fylld paprika. Gnocchi, säger man så. Gnocchi, gnocchi. Inte gnocchi, gnocchi. Ja. Och sen lite bläckfisk. Sen så tog jag ja, någon dricka här. Och lite rött vin som jag tänkte testa. Är det multivitamin? Nej, det var nog ananas. Alltså vinet. Oj. Det smakade vatten. Så det var ingen höjd av. Jag tog två olika bröd. För jag var lite mer hungrig. Här har vi lite olika efterrätter. Alltså typ allt här är nästan samma, bara i olika form. Men vi ska testa. Den där jag tänker på. Den här röda. Sen har vi den här. Hej! Jo. Jo. Du pratar glad. Två stycken drinkar. Det här var någon mango-drink. Och det där är en Blue Lagoon. Du får inte titta på. Ja, just det. Du kör hus på Blue Lagoon. Ja. Denna gången var den bättre. Tror jag. Jag tror det är. Ja. Nu har vi ännu en drink. Kiwi-drink. Sebbe dricker bara Blue Lagoon tydligen. Alltså jag är så trött för jag har världens huvudvärk och mitt hår luktar alltså så sjukt äckligt. De rökade som satan när vi satt där nere vid baren. Alltså jag är så jävla orolig vid cigarettlukt så det liksom bara direkt gick till mitt huvud. Men jag fick världens huvudvärk. Och sen, alltså sen framför oss där satt ett såhär brittiskt par i typ
50-årsåldern. Och liksom så här, ni vet britter, alltså så här sjukt fulla. Och så, så skulle de så här ta en selfie tillsammans. Och så använde han liksom, jag tror han använde Snapchat för att liksom ta selfien. Och så jättefulla, och sen så här använt de mig typ inte hur de ska använda sin telefon. Och så istället för liksom så här, ni vet ibland när man kan, när man scrollar på ett visst håll på Snapchat så kommer det upp så här bilder man har sparat. Och liksom, vi sitter ju bredvid dem så vi ser ju allting som händer på deras telefon. Och då ser vi ju liksom bilder som han har sparat på sitt könsorgan. Och liksom, de märker ju att vi ser. Ja, det var jättekul och vi skrattade. Och sen så, efter det så liksom tar han själv upp bilderna och sitter och visar för sin fru. Ja, så nu vet vi hur den ser ut. Det var ändå en kul kväll, vi har spelat lite kort. Där är typ en bar på andra sidan här och de har så här karaoke och sånt. Så där låter jättemycket, och sen då baren från vårt hotell är på andra sidan, så det är så här man hör ljud hela tiden. Det var grekisk afton. Det skulle egentligen vara karaoke imorgon och vi tänkte att det hade varit jävligt kul att titta på. Massa fulla mårar som går på sju år. Men de ställde in det. De skulle ha något annat skit istället. Men det får vara allt för dagens vlogg. Glöm inte att prenumerera så att ni inte missar nästa vlogg här från Grekland. Ni får ha det så jättebra, så ses vi i den vloggen. Hejdå!